tänker jag inte upprepa. Berätta det för mig, det bör ni göra. Varken för dig eller någon annan, när jag inte har något vittne som kan bekräfta vad jag säger. Titta, där kommer hon. Precis så där ser hon ut. Och hon sover djupt, det svär jag. Studera henne nu. Var har hon fått ljuset? Det hänger vid sängen. Hon ska alltid ha det tänt hos sig, det har hon sagt till om. Hallå? Hon har öppna ögon. Ja, men hon ser ingenting. Hallå, var är ni? Var är jag? Hon har varit med om mer än du borde. Som tog över mig. Men det spelar ingen roll. Ingen kommer hitta kroppen. Den är borta. Hon har då sagt mer än vad hon borde. Vem vet vad hon har varit med om? Raka vägen. Här luktar det fortfarande blod. All världens väldoft kan inte ta bort den här lukten. Den här känslan går över mitt kunnande. Men jag vet det som känns så här och som ändå fått ett bra liv. Det är någon som knackar på porten. Det viskas ont och illdåd mot naturen. Hon behöver snarare en psykolog än läkare. Förlåt oss alla. Vakta henne noga. Göm undan allting som kan skada henne. Och lämna henne inte. Kom. Ta min hand. Det som är gjort kan ej bli ogjort. I säng. I säng. I säng.